ÖSK TV presenteras i samarbete med Endit, enkel IT. ÖSK, kämpa på. Om ni visar ni kan måla, ska vi visa vi kan vråla. ÖSK, hej och hå. Nu ska vi till toppen gå. Varmt välkomna till ett specialavsnitt av Sportklubben. Vi är inte live idag, men vi är likväl i ÖSK-studion. Med mig har jag Alexander Axén. Hur är läget? Bra, tack. Ja. Ledig från grabbarna idag, men att samla energi inför matchen på söndag. Mm. Innan vi sätter igång med frågestunden, vi har fått in extremt mycket frågor, vilket är jättekul såklart att ni engagerar er. Och vår tanke med det här är att vi ska fortsätta ha lite sådana frågestunder i studion med olika personer inom organisationen. Så idag blir det fokus på laget och matcherna såklart. Det även kommer det in en hel del frågor som rör organisation och skadeläge, fys, grejer. Så att vi kan väl beröra lite av det, men det är väl bättre att sådana personer som... Vi försöker lämpa frågan idag för dig, Alec. Mm. Men innan vi kör igång så vill jag slå ett slag för bortaresandet, vilket är en oerhört viktig del nu under hösten. Det är många viktiga matcher. Och redan på onsdag möter vi Eskilstuna i cupen. Kubanerna ordnar bussresa och även Havanna-folket på sitt plats har en buss. Så att det kommer bli mycket örebroare på plats. Så haka på, det är bara en timme till Tuna och matchen spelas 7:30, så man hinner lugnt efter jobbet dra dit. Sen är det självklart viktigt på söndag, AIK hemma. Köp, förköp, annars väntas långa köer på plats. Så att, lös din plats via vår hemsida oskfotboll.se. Ja, Alec, rakt in i hetluften. Ni kom hem från Malmö igår. Hur din reflektion efter matchen? Att det är såklart tungt att inte få med sig något när vi gör så många saker så pass bra som vi gör. Man ska komma ihåg att Malmö är ett ruggigt bra lag och bra flyt och... Det var snack om att de skulle ställa över spelare och så vidare, men att de gjorde ett lag som var väldigt bra, och ändå så lyckades vi så pass bra i första halvlek där vi borde ha gjort ett mål till kanske till och med, och har rätt så bra kontroll. Vi hade en tanke på hur de skulle få göra sina anfall och jag tycker vi höll den perfekt. Mm. I andra halvleken så visste vi att de skulle gå ut hårt första kvarten, jag tycker vi klarade den jättebra. Och sen så får vi tyvärr insläpp då på den hörnan som blir en straff. Och då får de lite energi. Men sen precis som det håller på att udda ut liksom också, så får de nästa då 2-2 från ingenstans egentligen. Och efter det så blir det ett mentalt spel. Vi hade pratat om alla olika scenarier i halvlek och ändå att vi skulle gå för det. Så vi går ju iväg rätt så ofta faktiskt på kontring när det står 2-2 med. När vi försöker hitta ett instinkt i Crespo som var otroligt stekhet den här matchen och sådär, att vi kanske skulle ha tagit några mer avslut i och med att de hade en där i målvakt och, så vi gick för seger liksom, med balansen då tycker jag, och så är det så jobbigt när de får den där frisparken och sen kan nicka in den bollen, tungt såklart för grabbarna som har slitit stenhårt i 93 minuter. Så det är egentligen ingen ändrad taktik in i andra halvlek, utan det är samma matchplan från första till andra halvlek. Det som vi byggde på var att de skulle slå inlägg. Vi tyckte att där hade vi övertag. När de tar in Isak så får de en större pjäs på att de får in det betyngre i boxen. Men ändå så tyckte vi att vi hade bra kontroll på det. Och det som är svårt är att ta bort en sån som Rosenberg. Han är rätt så bra. Ja, det måste man säga. Många av frågorna kring just den här matchen rör byterna. Och det är många som tycker att vi såg väldigt sega och trötta ut. Vi gör första bytet i ett dubbelbyte 60:e, eller när är det? Ja, precis efter att de gjort 2-1. Vi skulle göra bytet innan, men det blev lite strudel så att det blev efter. Mm. Och då undrar Espen, varför byter man ut Nordmark som gör en fantastisk första match i ÖSK? Är det skadeläge eller är det energi? Eller? Han hade kramp i 35:e minuten i första halvlek. Han har inte gjort så mycket nu på ett tag och... han vill komma in och visa såklart och så vidare. Han är lite spänd och sådana saker, så det påverkade hans situation och vi sa att vi kör så länge det håller liksom. Så det hade ingenting med om han var bra eller dålig att göra, utan det var att det var tvungen, det drog ihop sig liksom. Nordin hade gjort sitt jobb där uppe och det var dags för Pudo att komma in och göra sitt jobb där uppe, så att, därför gjorde vi det dubbelbytet. Sen var det egentligen från någon minut längre fram så var det 4 stycken som ville byta för att de var helt slut. Och vi kände att vi var tvungna att avvakta, speciellt på Oman Persson då, som vi tyckte var så pass viktig och så vidare, att han fick vika ner sig, då skulle vi byta, inte innan där då, liksom. Men han krigade på
Så då blev det Degisen som hade fantastiskt ont i vaderna rätt så länge. Men sa där liksom att kramp, då får vi byta ihop på DG i det här läget. Han försöker så mycket han orkar liksom. Så det är just Robban att han väljer att fullfölja gör att ni avvaktar. Det är det som är liksom anledningen. Ja, han sa typ, jag kör tills det inte går längre. Liksom. Mm. Han hade fått en smäll, så en nerv som var, han kunde inte springa tyckte han. Men jag tyckte det såg jättebra ut. Och han var superstark där framför den ytan som vi ville. Så att vi var tvungna, för att det skulle kunna bli så att vi hade gjort ett byte. Och så kunde inte han, så att vi var tvungna att avvakta det. En helt annan grej, ingen tittarfråga. Men när jag läste betygssättningen i NA där Roman Persson tror jag fick ett plus. Jag har pratat med både med Oscar och Magnus och de säger att han är oerhört viktig. Vad är din bedömning av Robbans insats? De här betygen från alla handlar, alltså jag vet inte vad jag ska svara på där ens en gång, för att det är bara om man säger, jag cyklade förbi och såg en rubriksättning där det stod att ledde med 2-0 och tappa. Mm. Liksom är negativt hela tiden. Inte att vi skakade serledarna som är kvart, liksom som är på väg in till kval för Champions League. Utan det var att vi tappade, att allt är dåligt. Och rätt så trött på dem, om man ska vara helt ärlig på det här negativa nu. Vi behöver ju plus och så här. Och jag vet att Robban är så pass liksom vuxen så han läser inte de här grejerna. Vi knäck för det, men... det beror på hur man ser på fotboll och jag vet inte hur många som är fotbollsutbildade på alla andra. Hur gör vi för att samla energi då i klubben? För det finns ju, när man läser de här frågorna som har kommit in så är det en viss ton i dem. Det finns en viss frustration liksom. Hur gör vi som klubb tycker du? Och vad har vi för ansvar där för att liksom förmedla den här positiva känslan? Nej, men det är lätt att man blir negativ. Man har förväntningar, man har förhoppningar, man ligger i botten. Det är ingen som vill ligga där och så vidare. Och det är nu det är extremt viktigt att visa att man är en ÖSK-are. Och i det här läget så är det att man ska stötta i 100% laget och ge spelarna all cred man kan hela tiden. För att det är precis där de behöver. Mm. Och det är lite därför vi tog in den här typen av spelare som vi fick in också. Som är bolltrygga och som inte är stukade utan som vill komma in och spela fotboll. För att det var jätteängsligt mot Halmstad. Det där har vi pratat om. Det kom från ingenstans. Vi hade gjort en jättebra bortamatch mot Norrköping. Eller mot Helsingborg också. Mm. Och vi gjorde en bra match nu mot Malmö också. Så att det handlar om att det är jobbigt för dem på hemmaplan just nu. Det är för att det är så typ gnälligt och lite det kommer bur upp och så vidare. Gör att det blir svårt. Så att vill man stötta ÖSK och vill vara kvar hos Allsvenskan nu så handlar det om att man ska ge så mycket cred man bara kan och jobba på liksom för att det är där vi behöver. Mm. Måste ändå gå igenom tittarfrågorna. De har en viss ton som man säger. Så att, men det är ändå bra att vi öppnar upp för dem. Det är någon som tycker att vi har lite svagt psyke eller det ser ut som att spelarna blir lite ängsliga när det går emot. Liksom. Mm. Hur jobbar vi rent konkret med det här i klubben? Det är Fredrik som undrar det. Det man ska komma ihåg också att förra året så var vi favoriter i Superettan. Vilket för mig var egentligen lite, jag har ju sagt det förut, vi hade ett ganska oerfaret mittfält. Både på papper och ålder och sådana saker. De gör det fantastiskt bra. Mm. Nu ska man komma ihåg att nu är det en division upp till där man har sina absolut mest rutinerade och bästa spelare centralt. Och på mittfältet och det är inte så lätt att bara kliva upp en division och så tro att nu kommer det bara köra på som ingenting utan man måste vara lite bättre, lite noggrannare med massa saker och gör vi det minsta misstag så blir vi straffade hårt och det har vi blivit, det har du sett den sista tiden också. Mm. Det är så stor skillnad på divisionerna så det viktigaste är att man kontinuerligt pratar om saker som vi ska göra och förbättra de sakerna hela tiden. Och då kan man säga men det gör, varför märks det inte då? Och det där tar ju tid också, det är inte så att man säger en sak och så funkar det på en gång. Läste om Van Gaal, han sa att han behövde 10-12 veckor för att få ner på United och det är ju en och annan landslagsspelare i den truppen typ. Så att om vi skulle fixa saker på 5-6 veckor så är det fantastiskt i så fall. Men att det viktigaste är att vi tror på det vi gör och att vi jobbar med de saker som vi kan påverka och det är ju liksom minimera saker och samtidigt blomma ut att vi vill ha delta så för det var eländigt som det såg ut mot Halmstad, det tror jag alla är medvetna om och det går inte att gömma sig bakom men därifrån tycker jag att vi kliver framåt igen då. Och som sagt, när Norman kommer in i den här matchen och spelar som han aldrig spelat förut i ÖSK, fantastiskt lugn med bollen, gjorde så att Hagge fick jättemycket tid och spelade fina bollar också. Mm. Vi får ett lugn på ett helt annat sätt. Det är precis varför vi tar in den typen av spelare. Mm. Mats Järnberg var på plats i ÖSK-tältet här en match under sommaren tror jag. Jag undrar lite kring yttermittfältarna som du pratade om då, hade gjort lite för lite poäng. Vi pratade om Ahmed och DG. Bra prestation många gånger, men det sista lilla, hur tänker du där och hur jobbar vi för att få dem till poängspelare på ett annat sätt? Vi jobbar ju med det varje dag liksom, men att det går inte att gömma sig bakom att det är för lite poäng på kanterna, på kantspelarna.
Nu gjorde DG, kan man säga, 2 poäng mot Malmö borta. Han var fantastiskt bra, så jag hoppas att hans form nu bara är stigande. För det har den varit sista veckorna, att det har varit lite så här på gränsen hela tiden. Och där också kommer ju Soblarense in nu, så förhoppningsvis kan göra poäng också. Så att vi måste ha poäng på de spelarna som är i de rollerna. Och vi har gjort för lite poäng där. Vi har just en fråga om det. Soblarenses roll, Joa Väisänen undrar lite. Är det främst som ytter, eller kan man tänka sig honom lite som den släpande anfallaren som Norden spelade nu sist? Ja, vi kommer, det där som är så bra med både Nordmark och han, att han kan spela på många platser. Det kan ju egentligen våra andra yttrar med. Alltså, Akman kan också spela både topp och tia skulle tippa, och DG som topp också. Och så där. Så att fördelen nu blir att nu kan vi gå efter form. Det blir en konkurrenssituation och alla kommer behöva höja sig. Och då, det kommer höja sig nu, för att nu får vi bättre träningar också i och med att vi får en starkare trupp. Och folk är på väg tillbaka från skador och börjar närma sig form som gör att vi får bättre träningar. För det är det det handlar om. Jag pratade med Erik Johansson i Malmö nu efter matchen, och han säger att de är så fruktansvärt bra träningar för att det är så mycket bra spelare, så man går ju jättesnabbt upp i nivå. Han sa själv att han kunde själv känna hur mycket bättre han blir varje dag, och det var också ett typexempel på Isak, som han sa också, som har tagit jättesteg sista veckorna från när han kom till nu liksom. Så att bra miljö skapar bra spelare liksom, och nu börjar vi närma oss en bra träningsmiljö. Det är faktiskt lite frågor om det, just hur prestationen på plan eller matcherna framförallt påverkar laguttagningen i nästa match. Skulle du säga att vi har haft en ganska given elva som liksom inte har påverkats av att man har gjort dåliga prestationer? Har vi så pass bred trupp nu att nu blir man nästan petad om du inte gör en bra prestation? Man kan inte jobba lite... Det är Erik liksom... Eriksson som undrar lite i den. Ja, man kan inte jobba bara med att man blir petad med en dålig prestation. Det är lite för enkelt, för då kanske vi inte har några spelare kvar om man skulle tänka så. Utan det är mer att nu får du chansen, då måste du ta den. Det sitter folk på bänken som vill komma in. Det sitter folk som inte är med i truppen som vill komma in och vill ha din plats. Vilket betyder att nu kommer de starka att kliva fram. Nu kommer de starka vara bra. Och det kommer också betyda att jag måste koncentrera mig på varje träning att göra de här poängerna och så vidare. Som i sin tur smittar av sig till att det blir bra på matcherna med. Så att konkurrens är alltid bra. Jag lägger in en egen fråga. Citat, ÖSK saknar en riktig ledare på plan. Ja, alltså både ja och nej. Robban tycker jag mer och mer tar för sig och så vidare. Men kommer ju såklart från en bakgrund som har varit lite skadefylld och sådär. Och har ju lite följt upp med sig själv ibland för att få med allting. Men jag tycker han tar den mer och mer hela tiden. Så att han är på väg att ta det som vi behöver. Joel Hammar har en ganska lång fråga. Men essensen av den är väl att vi har många hedersamma förluster. Och lite att vi faller in i beroende på motstånd. Vi har väldigt bra matcher mot bra motstånd och kanske lite sämre mot de här lagen som ligger i botten. Hur ser du på det här resonemanget? Mycket fotboll och supporterskap handlar om känslor. Man kanske tycker att Malmö borta, det spelar ingen roll, vi kommer få stryk ändå. Så har man den inställningen. Halmstad hemma, då har man en helt annan inställning. Så tittar man egentligen inte på hur det ser ut och så vidare. Utan det blir mycket känslor i vad man tycker och tänker. Varför de segrarna vi har tagit är mot så kallade bottenlag, det är inte mot några topplag. Men vi har gjort bra prestationer, och jag tycker att vi har gjort bra prestationer många matcher. Men det är just så där sista lilla som inte är att ju längre du håller på att prata om att hedersamma och vad synd vi var så nära och så där, ju mer du pratar om det, desto fler sådana kommer det bli, och desto mer synd tycker man om sig själv, istället för att man verkligen går konkret in, vad är det vi behöver förbättra, vad är det vi ska ta bort till nästa gång, och så köra på därifrån. För jag tycker att vi har utvecklats hela tiden i spelet, förutom andra halvlek i Häcken och vårt anfallsspel mot Halmstad som inte var bra. I övrigt tycker jag att vi hela tiden har tagit steg framåt, måste jag säga. Spetti Massani har ju reagerat, eller många, han var en spelare som var oerhört omtyckt och har varit vår bästa målskytt i 2 säsonger. Det är många som undrar lite om bakgrunden där, om det verkligen är så att vi som klubb har tagit beslut att bara gå vidare med andra, eller finns det någonting bakom Spettims uttåg i ÖSK? Han hade ett utgående kontrakt och kostade mycket pengar och var inte villig att sänka. Samtidigt så var han utkonkurrerad i början här på våren av att vi spelar med en länkspelare till en djupledsgående. Och den länkspelaren var Pode, som har gjort 3 mål och 1 ass på de här matcherna, har ändå haft lite problem med baksidan. Och Crespo då, som är den djupledsgående nu, som har gjort 3 de 2 sista.
och har ju kommit igång som kanske inte hade, om inte han hade fått spela, kommit igång så att säga så som vi ville. Så utav att Spettim inte riktigt heller tyckte trivdes på bänken och han sågs efter andra möjligheter, så fick vi en öppning att ta in två spelare som är då Nordmark och Sobalense. Och de är helt beroende av att vi tappade löneposten. Vi hade aldrig fått in dem annars. Och att sitta då med en spelare på bänken som inte vill det och som samtidigt har en ekonomi gör att det blir så här, så skildes vi åt i samförstånd både alltså klubben och Spettim. Och som sagt att Spettim är omtyckt och att alla gillar honom, det är inget konstigt med det. Men vi kan inte bedriva social verksamhet här med att vi tycker alla är snälla och så kör vi på det. Utan vi måste tänka att hur vi får ut mest av laget. Typ. Och Spettim hade en bra start på Allsvenskan. Han gjorde 5 mål där, men det var länge sedan han gjorde mål innan han åkte. Och det beror inte bara på han, det beror ju på alla möjliga såklart. Så, men att det är lätt att man glömmer det, och nu på sitt så har de som har spelat toppar redan gjort 3 på kort tid, och man kan börja ge dem lite kredit istället, tycker jag. Men det finns ingen oro där att vi inte har tagit in någon renodlad anfallare, eller? Vi hade olika tänk på olika spelartyper, och vi hade Magnus och övriga fotbollsrådet gjort ett fantastiskt jobb där jag kunde sitta och välja lite vilka spelartyper som vi kunde ta, och de eventuella djupiskående topparna som skulle kunna underlätta för Crespo var lite sådana som också behövde spela hela tiden, och då valde vi istället att förstärka på mittfältet, både Norman som kan spela 1 av 3 där och även en på kant precis som Mo har gjort, och även Sobrenzo som kan spela på många positioner. Den djupiskående då också som vi tränar mycket nu på sista tiden är ju DG som är extremt bra form och som har de egenskaperna, så då ansåg vi att behöver vi en djupiskående topp om Crespo är borta, så ligger DG jättebra till. Men även Ahmed. Mark van Heerden var här på försäsongen och provtränade. Och det har pratats mycket om ÖSKs vänsterkant, vänsterfötter och avsaknaden av det där sen Vovoa lämnade. Vi har haft Riddes tidigare och vi har haft och Näver har spelat där. Vi har haft en tydlig liksom. Johan undrar lite hur vi tänker där kring vänsterfötter och vänsterkant. Så som tanken var från början så var att du skulle ha in en vänsterfot och vänsterback på försäsongen, och Mark hade en jättefin fot på fasta och passningsfot, men hade inte så många rätt i försvarsspelet så som PO ville spela då också, vilket gjorde att vi inte kunde fullfölja med honom. Och det pågår hela tiden att man tittar efter olika typer av spelare som man vill ha in, och det är väl en självklarhet att man vill ha vänsterfötter, egentligen vänster mittback, vänster back, vänster in mittfält, vänster ytter mittfält och kanske till och med vänstertopp, för det är så självklart på något sätt. Men samtidigt Abonos var rätt så skaplig i Malmö när han spelade där, och han var vänsterfotad på högerback och där har tagit han ut i Europa, så man ska inte för mycket tror jag stirra sig blind på vissa saker. Men det är klart att det finns jättestora fördelar med att ha en vänsterfot på vänstersidan. Det är ingen snack om det. Men att i det här läget som vi var nu så prioriterar vi 2 anfallsspelare. Eller offensiva spelare. Erik Eriksson undrar lite om spelare vi har kontakt med. Vi hade ju en intervju med Alme Böck bland annat i vårt medlemsmagasin. Där han var, ja, var villig att lyssna på om det skulle komma ett liksom, bud. Så. Vilka av de här spelarna har vi kontakt med? Han nämner Valdet, Rama och Almebäck här. Vad finns det för ex-ÖSK-are där ute? Vi försöker med alla ÖSK-are hela tiden och frågar hur de mår och vilket läge de är och så vidare. Typ. Så att, vi försöker vara så breda vi bara kan i det här läget. Och sen så när vi kommer till något läge konkret så får man ta det då. Men att, visst tar vi dialog med sådana spelare, typer av spelare. Lite framtidsfrågor. Hur ska ÖSK på allvar bli en SM-guldaspirant i framtiden? Ja, det är, man pratar alltid om kontinuitet. Att det är en framgångssaga. Det har man sett. Men ändå är det svårt för föreningar att hålla sig till det. För så fort det börjar blåsa lite och det skrivs på forum och i tidningar och sånt, så pallar man inte riktigt av det trycket. Så kontinuitet är nummer 1, och där kan man se att av när Kalmar vann så fick de behålla sitt lag år efter år. När ÖSK kom 3 så fick de också behålla år efter år. Så att kontinuitet är ju absolut det viktigaste, och först och främst måste vi klara oss kvar det här året och sen därifrån bygga långsiktigt framåt, men också kortsiktigt som är man måste helt enkelt tänka nästa match, men så måste man också tänka framtid. Så att kontinuitet är mitt ord på framgång.
Det var Fredrik Lindqvist och de andra. Sen en framtidsfråga som gäller dig. Du har ju varit spelarutvecklare nu och jag upplevt att du har trivts väldigt, väldigt bra där. Och nu har du gått in i hetluft igen som huvudtränare. Vad trivs du bäst och vad tänker du liksom? Ja, vad vill du? Man kan säga först och främst att vara ifrån som huvudtränare i 2 år var betydligt svårare att komma tillbaka till än vad jag trodde. Alltså det var saker som man var rostig på i början. Så det var svårare än vad jag trodde att komma tillbaka. Så den spelutvecklingsansvariga saken, den brinner jag för fortfarande. Så den kommer jag försöka hålla igång i alla fall. Och vi ska försöka se vad vi kan hitta för typ av länk från oss neråt. Då. Mm. Den individuella biten vill jag gärna jobba nära spelarna ändå. Och så när jag som person, så att det kommer inte de märka på samma sätt. Däremot är det klart att det är några som har tyckt att det blir svårare att be om hjälp nu kanske, i och med att ska man be huvudtränaren om hjälp och se där ute för andra. Typ. Så att det har inte varit en lätt övergång för spelarna heller, utan jag tycker de har gjort det bra ändå faktiskt. Men att kanske lite att det blev lite just när det hände mitt i säsong att det var lite svårare för alla. Mm. Det spekulerades ju nu när Jörgen Lennartsson var här och om han skulle in och du skulle gå tillbaka till din roll. Vad kommentar till det? Ja, Jörgen och jag är fantastiskt goda vänner och han ville komma och hälsa på för att han är ledig nu utan jobb och ska vara där hela det här året. Och ville titta lite hur vi jobbar och vilka faciliteter ÖSK hade och sådär. Så att han bodde hos mig i 2 dagar och så tittade på hur vi tränar och vi pratade hur vi tränar och hur vi tänker och så vidare. Så det var mer en kompisgrej. Så, men det är bra att folk har ögonen öppna. Mm. Jag har fått lite frågor om fysträningen. Jag vet inte om vi säger något kort om det. Det är Mats Järnberg och Björn Jolin som... Björn hade sett ett uttalande efter matchen att orken tog slut och det var väl inte bara igår tycker han som det har hänt. Mats tyckte att Yassin såg väldigt trött ut. Liksom. Hur är det fysiska läget? Vill du säga något kort om det? Ja, alltså, det man kan säga så här att det är också sådana här klassiska känslogrejer som supporterna säger att de springer ju ingenting, de är ju hur trötta som helst. Oftast har de ju sprungit fel då brukar jag säga, att man springer mer än vad man egentligen tror. Så man måste ju ha fakta då på sån här prozone där det står att man har sprungit 1,2 mil. Det är kanske ingen som tror det, utan tror att man joggar runt i 7 kilometer. Typ. Men att, det viktiga är att när man gör fel, då ser det ut som man inte springer mycket. Det är en sak. Typ. Sen har vi ett problem på gräs. Det går inte att gömma sig bakom det, utan det har sin betydelse. Och då har vi varit då i lördag så spelar mot Mjällby och gör en riktig tömning där. Vi åker hem därifrån, så har 6 timmar. Söndagen, tränar. Och sen så ska vi åka på tisdagen ner till Malmö igen på en ny gräs. Mot ett Sveriges bästa lag som fyller på något otroligt överallt. Där man måste vara med överallt och jobba stenhårt för att klara av en sån sak. Och att man blir trött efter en match, det är väl en självklarhet. Ska man inte vara där eller? Jo, det ska man. Men de såg... Det såg extra trött ut kanske, tycker många. Ja, som jag säger. Det har sin betydelse med många saker som kan påverka olika saker. Då, men att vi har varit bättre i andra halvlekar än första halvlekar, till exempel mot Mjällby. Så var den här tröttheten, jag vet inte riktigt. Så det är som jag säger, det är mycket känslor. Det är mycket psykologi. Ett mål kan betyda jättemycket och förväntningar och så vidare. Så att man vinner inga matcher i Allsvenskan på fysik och man förlorar inga heller. Vi utvecklar fys-tänket där med Jimmy Högberg också. Vi ska bjuda in honom här framöver. Så att, vi fortsätter. vi ska se vad vi har kvar. Lite om spetsgruppen, U19 och vad som kommer underifrån. Det är någon som frågar lite att, att spelare som kommer till ÖSK att de har en tendens att stagnera lite i utvecklingen. Och att vi inte får dem att ta det här sista klivet och få komma ut i Europa och sälja liksom. Mm. Kommentar. Ja, alltså, då är vi där igen att både Kalle och Yashin tycker vi och Mo har gått framåt jättemycket. Spelat allsvenska matcher, nästan allihopa. Så där kan man tycka en utveckling att de får spela allsvenska matcher. Sen är det en miljö som är tuff. Du måste klara av det både mentalt och fysiskt och allting. Så att det är svårt att komma underifrån och kliva in i någonting och bara åka vidare. Men vi jobbar hela tiden på att utveckla det och utveckla sättet att komma fram och vara ännu bättre förberedda på det som ska. Och vi har jättemånga unga spännande spelare nu som jag ser jättemycket framåt mot redan lite nu på hösten men också även för nästa år. Ett gäng 97er som ser jättebra ut. Vi har några 98-99 också som ser fantastiskt bra ut och lovande. Så med rätt matchning bara så kommer det bli jättebra. Vill du nämna några namn där? Nej, det är onödigt för det blir så mycket press på dem. Men att vi har bra koll på dem. Så att
Men det är liksom... Kom och titta på 17 och 19 matcherna så ser ni att vi har väldigt många duktiga spelare. Mm. De som folk känner till främst är ju det är Lipovac, Anton Westerlund, Ekstrand Hamrén, Hugo Eriksson som har varit med liksom i, och tränat med A-laget. Hur är läget med dem? Hur pass nära liksom, bedömer du att steget är till att faktiskt få speltid? Alltså det går ju upp och ner. Alla utom Hugo har ju varit med i truppen. Och då är man ju nära speltid. Så är det ju. Och Christer har vi pratat, lite han och jag. Och det har gått lite upp och ner. Och nu har han varit nere lite och nu är han på väg uppåt igen då. Mm. Anton också en sån spelare som ibland ser fantastisk ut och sen ibland så går han tillbaka lite och så här, just den här jämnheten att orka hålla det och Carl är tillbaka från skada och håller på att komma in i det mer och mer också så att det är bra spelare liksom. Och det är många lag som vill ha dem och då får vi se sen om vi tycker att det är bra att låna ut dem, att de får en spelmiljö på en högre nivå, om det är det bästa eller om de ska vara kvar hos oss och så, där får vi sammanfatta efter säsongen sen. Ja, det är säkert en hel del frågor som jag har missat nu, men jag har försökt i alla fall få med de tittarfrågor vi har fått in. Så vi avslutar den delen, så kan vi väl prata lite om matchen inför söndag. Hur ska vi besegra AIK? Ja, det blir återigen en svår match. Det är också ett lag som ligger i absoluta toppen och spelar ofta med samma lag. Vilket gör att man får relationer på ett sätt som en fördel. Så som vi har fått jobba lite med backlinjen nu så tycker vi också att det ser bra ut. Nu släppte vi in tre ändå sist, men att de har haft en kontinuitet i sitt lag väldigt länge och med platsbyten och fyller på med mycket folk och så vidare, så att det kommer bli en jätteutmaning för oss, men här hemma så tycker jag att vi alltid ska vara favoriter och vi ska alltid gå för seger, så att det är min förhoppning att vi verkligen tar för oss nu och att vi tar med oss alla bra bitar vi har haft de sista veckorna här och går ut och visar Örebro-publiken hur bra vi är. Mm. Mo är tillbaka från avstängning och Mensa sägs vara på gång också. Det är ganska tufft att ta ut truppen, du kan tänka mig. Ja, för jag är ju mycket hellre så än man får fråga vilka som kan stå på benen typ, som det kanske har varit lite ett tag. Utan nu blir det utifrån taktiska bitar jätteviktigt vilka typer vi kommer ha på bänken och hur vi tänker oss använda matcha vissa spelare. Det gäller ju för oss extremt viktigt nu med sån Nordmark att vi inte bara gasar på nu för mycket så att han går sönder, utan vi har en normal bra stegning på honom, precis som vi har haft på de andra. Men konkurrenssituationen gör nu också att vi kommer kunna ha fräscha spelare hela tiden på banan och taggade spelare som sitter på bänken som vill komma in och visa att de ska spela nästa match och så vidare. Så det är en fröjd just nu att vara tränare. Till och med på målvaktsbiten har vi ju fantastiskt hård konkurrens och det är precis så man vill ha som tränare. Hur har Sobra sett ut då, de här träningarna du har sett nu? Han var bara en träning på trängen och han kom ju från Malmö redan på måndagen. Eller han spelade ju mot Malmö på måndagen. Reste hit på tisdagen. Reste ner till Malmö på tisdagen igen för att vi ska spela. Alltså, det är inte de bästa förutsättningarna för honom. Och, det vi har gjort är egentligen bara justerat in honom så att han är redo för matchen på söndag. Men det blir mer än 5 minuter kanske på söndag då? Det kommer det bli. Det är bra. Vi kommer självklart bevaka sista träningen imorgon då inför matchen. Så att det blir mer om AIK på vår hemsida under morgondagen. Men stort tack för att du tog dig tid. Och som sagt så kommer vi fortsätta med lite frågestunder och lite tittarfrågor, supportfrågor framöver. Så har ni några idéer på vem som ska sitta här som gäst nästa gång så är det bara att ni hör av er. Stort tack och ha en grym helg, så stötta laget på söndag.